Kommer gå bra. Kommer gå jättebra. Ja. Hälsa. Jag är ute till 6 timmar på att tatuera, men jag kommer gå jättebra där. Jag har hållit väl. Kosta sådana där innan. Jag ser det svarta vid rasten någonstans. Och det går liksom... ja. Ja, precis. Ja. Mm. Kul. Ja. Ja, det är bra. Det. Om man inte blir för nära. Nej, det menar jag bara att det är inte så det är liksom. Ja, det ska skola. Om 10 minuter är det klart. Och 5 minuter är det klart. Det är klart. Du måste hitta den där flytplats också. Ja. Gud vad skakigt. Jag har så ont i magen för du har så ont i magen. Jag ska vaccinera mig på onsdag. Måste jag. Blir det bra där? Det lät ju att de blir jättebra. Har du fått en större bra? Ja, det står det. Blir det bra där? Det är jättebra. Nej, ni jobbar alltså som ni är på den 23 nu. Ja, 25 är jag. Så. Är det ni går i skolan nästan till högskolan? Jag jobbar och går på universitet. Du kan ju tänka istället på hur så kommer du till mig istället. Bara. Kommer. Jag vet inte, jag ska kunna hålla allting här. Åh helvete, nej. Ja. Alltså vad har hänt oss som jag gjort att vi är så rädda för sånt där? Eller ja, du har ju, men... Ministern fick inte en långt i muskeln då. Så att jag inte gjorde det. Va? Har du sett det? Mm. Skakigt på det. Men det gick ju bra när du gjorde den förra. Mm. Och så inte försöka få blodprovare liksom. Gjorde jag dem där? Va? När gjorde jag dem där? Jag vet inte. Länge sedan. Jag att de hade inte farligt. Men det måste ju varit med innan du skulle dra, för du var ju med mammas tillstånd. Mamma. Hon var ju med då när du gjorde det. Jävlar. Ja, men det kommer gå jättebra. Ja, det behöver det bli svårt. Ja. Det. Fan! Klart! Titta vad bra det gick. Det är okej. Vi kan gå studera så mycket det blir. På ringen. Måste du låta? Det är lite värre att det låter. Ja, det är bara liksom så att det låter så. Åh, fint. Nu kommer jättefint. Okej. Så, nu är det klart. Det är klart. Det kan det klart. Det var inte värre högre upp, va? Det gör inte ondare högre upp. Jag är så rädd för att jag ska göra ont. Jag vet inte vad jag har. Va?